I tisdags tog kronprinsessan Victoria med sin dotter prinsessan Estelle till en rundvandring i skattkammaren. Victoria och Estelle gjorde ett stopp vid silverdopfanten som användes vid Estelles dop. Pedagogiskt nog höll museilärare Per Sjödahl en bild från Estelles dop på iPaden samtidigt så att Estelle kunde se hur dopfanten användes i verkligheten. Dopfanten i silver är tillverkad av den franske silversmeden François Cassinet mellan 1696 och 1707 och det lär vara slottsarkitekten Nicodemus Tessin den yngre. Som utfört ritningen i samarbete med den franske skulptören Bernard Fouquet. I det kungliga slottets källare förvaras även det man kan säga är rikets regalier och andra dyrbarheter. Riksregalierna är kanske monarkins främsta symboler och har ställts ut för allmänhetens beskådande i skattkammaren sedan 1970-talet. Dessa passade även mor och dotter på att se under besöket som kan räknas som en del av prinsessan Estelles drottningsskolan. Prinsessan Estelle och mamma kronprinsessan Victoria tog sig en titt på Carl den tionde Gustavs arvfurste krona. Den kallas också tronföljarkronan och är kronprinsessans rangkrona. I montern hittar man även Gunilla Bielkes spira och riksäpplet från 1584 samt ett smörjelsehorn från 1606. I dessa dagar används inte längre riksregalierna av kungafamiljen men tas ändå fram ur skattkammaren för att placeras på kudar vid allt från trontillträden och dop, bröllop och begravningar. Detta för att markera aktens betydelse. Estelle fick se sin krona. Alla medlemmar i kungafamiljen har dessutom tilldelats en egen krona. Och självklart fick prinsessan Estelle titta på den krona som hon själv blivit tilldelad. Prins Oscars den andre första krona från 1844. Under besöket valde prinsessan Estelle även att titta på prinsessan Hedvig Elisabeth Charlottas krona från 1778, till vänster i bilden ovan, och prins Fredrik Adolfs krona från 1771, till höger. Prinsessan Hedvig Elisabeth Charlottas krona är en rangkrona för prinsessan Madeleine, prins Nicolas och prinsessan Adrienne medan prins Fredrik Adolfs krona är en rangkrona för prins Alexander. Prinsessan Estelle går under dagarna i förskoleklass på Campus Manilelas grundskola på Kungliga Djurgården i Stockholm. Men hon får också annan relevant undervisning för den roll hon en dag kommer att få, först som kronprinsessa och sedan som landets drottning.